Hej, jag heter Jonas Svensson och jag jobbar på Höga Sten Rå skolområde. Jag börjar jobba med programmering tillsammans med pedagogerna och då börjar vi redan på förskoleklassen där de börjar jobba med små robotar. Och de robotarna bygger de oftast själva och skapar dem helt själva. Och sen börjar vi att fundera på hur vi ska få dem att kunna jobba och röra sig. På mellanstadiet så börjar det handla om blockprogrammering. Och då kan ett program till exempel vara Scratch eller Swift Playgrounds om man jobbar inne i iPads. Där är ett helt system där man kan använda programmeringsappar eller den här appen. Och där kommer det lite skillnaden där blir att man använder textprogrammering och blockprogrammering tillsammans i den här Swift-appen. Så då blir det en naturlig övergång från block till textprogrammering. Kommer man sen upp på högstadiet, ja, då blir det mer och mer avancerad programmering. Man löser svårare problem med hjälp av programmeringen. Så i framtiden, ja, kanske redan imorgon, så är det rätt så bra om man vet vad man ska berätta för den som programmerar, hur man vill ha programmeringen. För det är ju ett samarbete. Och sen är det lite riskabelt, för kan man inte någonting av programmering så är ju risken att den som kan programmera blir den som har makten. Så är det. Så tipset, börja programmera med era elever.